du någon gång hört att oviljan att kritisera religiösa anspråk beror på att det religiösa anspråket inte är falsifierbart? Vad som är eller inte är falsifierbart är faktiskt inte relevant i de här sammanhangen. Tillåt mig reda ut vad det är för någonting och när det är viktigt. Att ett påstående om yttervärlden är falsifierbart betyder att påståendet är formulerat på ett sådant sätt att det har ett deskriptivt värde. Det enklaste tänkbara exemplet på ett falsifierbart påstående skulle kunna vara bollen är rund. Om påståendet är sant har bollen en viss form, rund. Om bollen inte har den specifika formen är påståendet följaktligen falskt. Låt mig demonstrera någonting som inte är falsifierbart. Conny hävdar att alla gillar glass, ett påstående som i sig självt är falsifierbart. När Marie konfronterar Conny med att det inte stämmer eftersom hon inte gillar glass kan Conny betrakta sitt påstående som falsifierat. Men Conny kan också koppla på en förklaring till sitt påstående som syftar till att förklara varför han har rätt trots att det inte verkar så. Den som inte gillar glass ljuger. Nu har Conny rätt oavsett vad Marie påstår. Hur du låter dig besväras av det här beror på vem du är. Låt säga att du är den som har fel. Du är Conny som hävdar att alla gillar glass. Här föredrar du ditt falsifierbara påstående. Men när Marie pekar ut ett fel så måste Conny antingen erkänna att hans utsaga är felaktig eller koppla på en ad hoc-hypotes som bevarar hans ursprungliga påstående i ett mindre falsifierbart tillstånd eftersom även de som hävdar annorlunda nu antas gilla glass. Om du som vetenskaplig skeptiker ska bedöma Connys påstående att alla gillar glass så är falsifierbarheten en vink till dig om hur Conny tror sig veta. Han har identifierat en skillnad mellan att gilla glass och att inte gilla glass. Och dessutom kommit på att det första påståendet beskriver alla. Du kanske tänker att alla säger sig gilla glass, men när ad hoc-hypoteser kommer försvinner värdet av att alla säger sig gilla glass eftersom de antas gilla glass ändå. Hur vet Conny det? Om en värld där alla gillar glass sägs vara identisk med en värld där bara vissa gillar glass, då är det verkligen läge att vara skeptisk. I takt med vetenskapens framsteg antas Gud ha blivit svårare och svårare att upptäcka. Förr hade han en agent på jorden som utförde mirakel, men idag antas han stå utanför rumtiden. Varje påstående om Gud som bemöts med ett förslag om test kompletteras med en ad hoc-förklaring som talar om varför testet inte kommer att lyckas. Men om en värld där Gud finns sägs vara identisk med en värld där Gud inte finns, då är det verkligen läge att vara skeptisk. När den vidskeplige utplånar möjligheten att falsifiera en hypotes som till exempel Gud finns, så utplånar han även sitt incitament att hävda sin hypotes. Om Gud hade funnits på riktigt skulle nämligen även skeptiker ha tillgång till den information som bekräftar detta. Det lämnar oss med slutsatsen att den som tror på Gud är förvillad. En slutsats som kan falsifieras med ett enda rimligt skäl att tro på Gud.